Rösttest. Jag heter Jeffrey. Jag heter Jeffrey. Jag heter Jeffrey. Jag heter Jeffrey. Jeffrey. Ja. Ja. Jeffrey. Jeffrey. Nu ska jag hitta min normala röst. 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 Ja, jag heter Jeffrey. Ja, jag heter Jeffrey. Jag heter Jeffrey. Jag heter Jeffrey. Ja, jag är Jeff. Ja, nu går vi in i 55-åriga Jeffs stadiet. Ja, jag på min tid, pojkar och flickor. Då tog vi tag om kyken. Och så tog vi tag om trosorna. Och så drog vi ner och så sätter vi sprangan in. Så sätter vi bängan in. Och så knullar vi din mor i kriget. Och vi knullade så intensivt. Ja, vi knullade väldigt intensivt i kriget. Det här är inte sponsrat. Hi, and welcome to a very interesting program where I'm gonna brush my teeth. That is a very rare thing to witness. Ja, han borstar tänderna. Runkety-runk. That's a thumbnail right there. Can't really see it, but I guess it looks kind of good. I think so. You, finding my own voice. You, hitta min egen röst. Ja. Nu behöver jag en till öl. You.